Hjärtligt välkommen, ja. Ronny. Han var roligt att du ville komma. Ja, jag var ute och köpte Star Wars eller Darth Vader dräkten. Ja. Jaha, vi skulle inte avslöja. Förlåt. Lite smink på. Ja, Darth Vader har gått. Vi ska prata om den nya som heter Rogue One. A Star Wars Story. Och ska vi med en gång placera in den var i sagan den hör hemma, så ska jag säga att detta är episod 3,5. Ah. Därav att man kan ha Darth Vader i studion också, därför att jag som är i den åldern, och ni kanske minns också, men du är så ung. Men vi minns ju 1977 när första kom, när man första gången fick se den här fantastiska Lord Vader. Och det här är alltså liksom lite prequel till den. Och sen finns ju ettan och tvåan, trea, men det ska vi inte gå in på här. Nu har man kilat in en film till emellan. Mm. Och det är dödsstjärnan som man ska ta hand om naturligtvis. Och rebellerna ska kämpa på. Och jag kan inte avslöja, för det har till och med skrivit på pappret där. Man ska inte avslöja att man faktiskt sitter och tappar hakan när vissa karaktärer dyker upp alltså, i filmen. Framförallt en gammal brittisk skådeshjälte som har blivit alldeles tårögd nästan att se. Men vi tittar på en scen i filmen, tycker jag. Vi kollar. We're going to Jeddah. That's a war zone. That's not the point of it. Where'd you get it? I found it. I find that answer vague and unconvincing. Trust goes both ways. You're letting her keep it. Would you like to know the probability of her using it against you? It's high. Let's get going. It's very high. If the Empire has this kind of power, what chance do we have? Ja, just det. Hur cool är inte det att ha på CV:t att man är med i Star Wars, inte bara Pernilla August. Är det det enda man ser om Forrest Forrest? Han har faktiskt två repliker i filmen. Ja, då är det så. Det är bra alltså. Ja. Ni såg den här K2 heter han, den här svarta roboten där som är väldigt rolig måste jag säga. Han är lite, man måste ju ha med någon sån här som är en lättsam sak som man kan skratta åt lite mitt i action, för det är mycket action i den här filmen. Han heter K2 och det är lite C-3PO över honom. Och Felicity Jones som var med i Inferno, jag minns. Da Vinci fattans senaste. Hon är het. Och sen Riz Ahmed som jag gillar väldigt mycket med också. Han var med i den här The Night Of, den tv-serien. Vem har det mycket bra. Det här är Gareth Andrews. Gareth Edwards som gjorde Godzilla. Ja. Mm. Det är lite kul. Han är duktig alltså. Han är ju född typ när första filmen kommer något, så att, ja. Är den för alla eller bara för Star Wars nördar? Nej, men det fick jag frågan igår också. Det är klart att nördarna älskar den, hoppas jag också. Men det går att komma in i story, för den första 25 minuterna är liksom väldigt mycket förklaringar och innan det får fart så där. Men det går ju att bara kastas in i den här och sen samla upp och kolla alla andra. Det går ska jag bra. Berätta vem som har gjort bästa Darth Vader grejen Ja, kan jag göra. Ja, eftersom du inte svarar på frågan. Jag blir chockad. Eddie Izzard. Komikern Eddie Izzard. Death Star Canteen och de här. Ja. Death or Cake, är det inte det? Cake or Death, ja. Cake or precis, death. Den är underbar. Titta på den. Jag ger den här 4 solar i alla fall. Oj, tycker jag. Jag gav förra 5 solar, jag var väldigt förtjust i den. Och vi kan väl titta på några sekunder ur Force Awakens som kom förra året. 5 solar, jag tycker det är en höjdare vi kollar. I was raised to do one thing. I've got nothing to fight for. Nothing will stand in our way. I will finish what you started. Så där bra är den ju inte den nya, men den är bra den nya, herregud, det måste jag inte klaga. Mm. Så att vi går vidare till något helt annat tycker jag. Päron och lavendel. Louise tror hon heter, en ganska ung änka som driver en gård i Frankrike. Det är sån där Steffo ska göra reportage om ostarna och sitta och röka cigarr på hennes veranda. Så. Redan helt hot av titeln, Päron och lavendel. Förstår du? Så snyggt. Ja, lite en dag kör hon på väg från torget och in tillbaka till päronodlingen och vinet och allt vad hon gör. Så kör hon på en man lite lätt så här, hon sitter med telefonen i bilen. Och han har en diagnos, den här Pierre. Och han är väldigt speciell kan jag bara säga. Men han blir ju för henne någonting i sin sorg efter mannen och så blir han en väldigt speciell man som får henne att se på. Den är ganska fin alltså. Vi tittar lite på en scen nu den här. Ça va, qu'est-ce que vous regardez?
des nuages. Là, celui-là, il ressemble au 71. Il a des grosses joues et il est rose. Comme le 71. Le chiffre 71. Vous trouvez que les nuages ressemblent à des chiffres? Au nombre premier. Les nombres premiers ont tous des formes différentes. Parfois, les nuages leur ressemblent. Je cherche le 37, mais je ne le vois pas. Il a une fesse plus grosse que l'autre. Je ne savais pas que ça devrait autant. Je vous regarde. Den är fin. Det här är en stark trea för mig. Inte riktigt mer så än så, men den är fin. En fransk feelgood om man vill må lite bra. Vill man bara gå och inte ha se hårda tag och så är den väldigt fin. Och han är jättefin, han Pierre här, hur han gestaltar. Och man vill att det ska bli väl. Man är lite säker på att det ska kunna bli att det blir någon kärleksrelation med en stark vänskap och det hela. Och jag tänker inte avslöja hur det går för dem naturligtvis. Men den är fin. Sen har vi ju då kvinnan som inspirerade Isadora Duncan till stordåd vad gäller dans. Och det hade tydligen varit på Nobelfesten när Birbaum dansat en hyllningsdans till den här, hyllningsdans till Louis, kallar hon sig, Louise Fuller. Mm. Och vi ska titta på en sekvens här när hon dansar den här kvinnan, alltså med sina käppar och sina klänningar. Och det är alltså som en tre ronder i boxning typ, alltså hon är helt slut efter dansen. Kolla här och njut. Kära Jenny och Steffo, ni förstår att det här ska ni se på bio, va? Ja, det förstår jag. Det är faktiskt lika som med Star Wars. Måste ses på stor duk. Fantastisk film, måste jag säga. Hennes danstrupp också då. Där kommer då den här unga, vackra kvinnan in. Och det är Isadora Duncan sen som då gjorde att hon lite grann försvann. Och hennes kropp tog ju slut av alla här vilda danserna. Vi kollar igenom, den får fyra solar. Dansande måste ni absolut se. Vi kan väl titta lite hur det ser ut då. Ja, Rogue One, Star Wars Story 4. Den fina pärla vänder, stark trea, absolut sevärd. Och missa inte dansaren, en underbar film måste jag säga. Av Stefanie Di Guisto. Bra filmhelg innan jul, eller hur? Ja. Och nästa vecka har vi 101-åringen, får se hur det är. Ja, just det. Precis. Ja. Han som springer. Ja, vi har pratat med dynamit Erik. Ja. Ja. Det var ett stadigt ämne. Ronny, tack. Trevlig helg, säger jag. Glöm inte Darth Vader-prylar.